Okej, okay. Nu får jag äntligen köra Worms då. Ja. Jävla stänker och sviker oss. Mhm. Just det, du får ha så där många, säger vi. Jaha! Nice, då kör vi. Men lär jag av. Inte schysst. Redo! Ja. Varför startar inte? Jag klickar ju på starta. Nu så. Jag står och vänta, arbeta. Yes, ma! Yes, ma! Oj, oj. Hur gör vi det här då? Vilken exceptionellt ful bana det blev. Kan jag göra en sån här kanske? Vad mycket skit det blev på den. Nativ Skywanker. Det kan vara fridrotts arena. Oj, oj. Nej. Den skulle höga upp. Sorry. Ja, i helvete. First blood. Yeah. Aha. Nej, jag skulle kasta höga upp så att jag plockade Jar Jar Binks. Du kan inte kasta ner Yoda på första kastet. Det var ju... Det är klart jag kan. Okej. Så vi ser. Vad hamnar den? Nej, inte Allan. Alltid. Alltid Allan. Så mobbad alltså. Vi får ta och köpa nya Worms sen. Eller jag kan nog fan köpa det åt dig. Jag har inte råd att köpa någonting förutom mat och grejer just nu. Oj, nej! Oh. Allan, alltid. Klantar sig. Ja. Nej men. Fan, vad var det kostade typ? 120 spänn så jag kan nog köpa det åt dig. Om vi nu behöver det så. Ja, för fan. Åh! Fy fan vad snyggt. Nej, vad fan? Vad gör du? Det var planerat. Ja, det var ju så planerat. Ja, finns ingen annan anledning till att göra sådär annars. Hatar dig. Mm. Varsågod. Jag vet att du inte gör, du älskar mig. Nej. När du gör sådär så vet du fan vad jag gör. Lek inte. Lek. Lek inte själv. Watch this! Åh! Nej! Oof! Räddad av höjdhoppbanan alltså. Då kommer jag att tänka på den gången när... Jag tror det var... Vi gick i nian. Okej. Okay. Så hade vi höjdhopp då på idrotten. Ja. Och... En gammal kompis laddade utav bara helvete. Och sprang och hoppade. Och det slutade. Han hade sån fart så han flög över ribban, över hela madrassen och ner i golvet. Hur fan kan man göra det? Alltså det går ju inte. Han körde stenhårt. Det kan inte ha varit så högt då om man hoppar förbi hela mattan. Det var väl kanske... Nej! Jag var kanske... Vänta bara! Jag är sö! 1,50. Ja, det klarar ju till och med jag. Ja, men det är så jävla fort alltihop. Ja. Då startar jag något på hjärnskak. Så mycket alltså? Ja. Taskigt att skratta kanske. Hjärnskakning, det fick jag när jag var liten. Jag tror aldrig jag haft det. Nej. Jag låg typ... Jag visste inte vad jag... Jag var typ 2-3 år eller något när jag fick det. Jaha. Så jag kommer inte ihåg vad jag gjorde, men morsan sa att... Okej, såg du den där? Oj. Oh shit! Nej! Oh. Nej.
Oh, yeah, it was dead. Fuck. Oh. Han också. Herre jävlar. Här kommer hjälpen. Nej, nu jävlar. Jag tror jag fick hjärnskakning när jag var 7. Känn på det här. Cyklade ner för en backe i Spodien med några kompisar. Var storsatsade. Och så slog jag i någonting så jag flög över styret på cykeln och slog sönder hela hjälmen. Oj jävlar. Det lät ju roligt och så vidare. Ja, det var inte så smärtfritt om jag minns rätt. Nej, jag kommer inte ihåg hur det kändes att ramla. Jag gick på ett stengolv. Nej, vad händer? Där kan straffa sig. Här kommer hjälpen! Oj, oj. Tur att du inte dog. Oh, fuck. Gör så här först. Nej, man har gjort mycket klantiga saker. Ja, jag gick på ett stengolv i alla fall. Med en kartong över hela kroppen. Utan hål. Kartong? Ja. Jaha. Jag lekte robot. Jaha. Så jag hade inga hål för armar eller huvud. Jag tror jag bara såg med ögonen eller något. Smart. Och så halkade jag baklänges på en mattkant. Jaha. Och slog nacken i stengolvet för jag kunde inte ta emot mig. Ja, fy fan. Nej, det kunde jag lätt ha dött av, kändes som. Det är nog inte omöjligt om det är stenroll. Landar du fel, så kan du fan spräcka skallen. Ja. Uff, jag klarar mig. Jävla arsel. Jag tror faktiskt kartongen skyddar mig, så att säga. Lite tur i oturen, kanske. Det är du. Jag tror det klantigaste var... Ja, nu måste jag tänka. Man har gjort många klantiga saker. Jo, jag hade varit på... hockeymatchen kväll. Mhm. Vi hade super på rätt bra hela kvällen. Så när jag skulle hem så var det halt som satan, det var i vinter. Mhm. Så... skulle jag gå ner för trottoarkanten. Och det var en stor jävla isfläck nedanför. Så jag drog på arslet och slår i knät i trottoarkanten och spräckte hela skit. Åh jävlar, skönt. Jag märkte inget förrän stan efter. Nej! Tur att man slutar dricka i alla fall. Ja. Yes, ma. Ja, som tur var inte blivit full av att dricka än. Ja. Nej, oh nej, arta bosse. Arta bosse. Bitta på dig. Got you back. Oh. Kan jag komma upp till den där? Nej. Jävla grafikgrej som... Vadå för något? Någon som skickar någonting på Skype, en bild. Jaha. I någon grupp som jag har. Undrar om det här funkar. Vi testar typ. Fan! Det var lite för långt. Lite för bra. Det var ju så jävla mycket vind så... Yes, så ljuset kunde blåsa på det. Tackar bockar. Inga misstag! Ska jag vara lika smidig som Henke med den där? Flyger allt in i taket på allt. Oj oj! Åh!
Åh! Nej, du har så jävla tur. Fastna precis på den där lilla kanten där uppe. Ja. Så där tur kan man inte ha. Nu ska vi se. Jag får hoppas Henke kommer snart. I say look out. Oh. Oh. Hey, fruitcake. Hey, fruitcake. Yes, ma. Jag vill hoppas Henke kommer snart. Ja, vart är han då? Han sa att han skulle låta sin brorsa spela. Okej. Nej, kunde du inte börja ner där emellan? Nej. Jo. Nej, kunde jag inte. Såg du det? Är du blind eller? Lägg av. Nej, herregud. Vad tar du till? Oj, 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 den där blev bra alltså. Åh. Oj! Det är en jävla arsle. Är det där din sista miljö? Nej. Jo. I helvete. Jag har bara en kvar. Sluta. Vi ska inte spränga bort någon av mina gubbar. Jag visste. Oh. Du kan hoppa till nästa pixel. Nej, det tänker jag inte göra. Det är tveksamt om det går, alltså, jag tror det. Oj, oj. Rätt ner i plöjten. Åh, nu ska vi dra ner honom därifrån. Tar en sekund och kastar ganska hårt. Nej, jävlar! Fan vad kort sekunden var, eller lång heter det. Det är en tur för mig då. Yes, ma. Ja, jag kastar lite väl hårt kanske. Vad ska jag hitta på nu då? Ingenting. Hoppa hoppigt. Hur gör vi det här nu då? Skjut rakt ner. Nej! Det är för mycket, tror jag. Jag vet inte. Jag orkar inte mer. Jag orkar inte. Oh. Där kallar jag tur. Ja. Fast samtidigt. Det är ganska dåligt ställe för att stå på. Au! Vänta bara! Au! Au! Oj. Nej! Den verkar ner i vattnet av det också. Fan. Så vi får en granat och landa där du står. Lycka till. Ja, just det. Oh shit! Oj! Nej, vad gör... Vad fan, jag skulle ju fly. Jag hoppar efter istället. Hur fan lyckades du med det där? Ja, det där var det klantigaste. Verkligen. Okej, nu ska jag kasta upp den och balla ner den på dig. Oh, nej! Det är bara Henke som katt. Ja. Nej, jag fan. Det är bara en sekund på. Fan. Ja, det gjorde jag. Boing. Nej. Avrättning. Du ska missa, missa, missa. Vad i helvete? Jag skojar med mig. Jag känner inte sikta längre nu.
Inte? Nej. Nej! Blindstyre! Idiot! Fy fan. Åh. Det där är ju pinsamt. Nej! Jag gör bing så hund. Jag hatar dig. Nej, det gör du inte. Ska jag göra om banan eller? Ja, tack. Ah, varför? Jag hade ju det där. Jag ställde inte med det här.